Terroristbrott är enligt svensk lag en gärning som har för avsikt att injaga allvarlig fruktan hos en befolkning eller befolkningsgrupp. Båda männen misstänks vara en del av den så kallade incelrörelsen. Jag vill se honom dömd för terrorbrott. Terrorister och mördare, det var de med. Vi hittade gärningsmännen. De är inte ensamma. Du är ur balans och det påverkar byrån. Jag bestämmer inte allt själv. Jag har en kniv mot strupen hela jävla tiden. Snälla. Jag ber. Snälla. Vem fan är du? Har ni någon aning om vad han ska slå till igen? Vi har ingen jävla aning.